riggare. Står och hjälper till lite i bakgrunden. Det är Felix med kameran bland annat. Och det är när man står inför ett sånt här projekt. Man läser manuset, man läser effektkartan. Man försöker skapa sig en bild av vad det här är, vad vi håller på med. Alltså det här är ett enormt projekt. Så börjar man också prata om att vi behöver människor. Vi behöver bra människor som vill göra det här till en nästan obefintlig kostnad. Ja, jag var väldigt bestämd från början med att människorna i det här projektet, de ska göra det här på vilja, liksom. Så som jag. Jag vill känna att alla är på samma båt, att alla jobbar mot samma mål. Så att när vi letade efter människor till, vi insåg att vi kommer behöva mer människor än vad vi först tänkte. Jag som en höna liksom irrar runt. Jag har ju Felix att luta mig på och han har mig. Men vi behöver ju så mycket mer för att få det att funka på plats. Vi måste hitta starka människor som ställer upp och som verkligen kommer till inspelningsplats varje dag på utsatt tid. Så vi kan känna oss trygga när vi vaknar. Framförallt Felix då, i och med att han nojar ju rätt mycket liksom gällande tider och sådär. Det snurrar mycket hos honom. Och han har nog mycket att tänka på. Den första som vi tog in i projektet var Kristoffer Andreasson, som har tidigare jobbat med oss med att ta ljud och rigga. Vi har en administrativ tjej som heter Louise Brännlund. Hon är som ett uppslagsverk, kan man säga. Man kan även lagra tankar i henne. Sen har vi fixat en alfahane bilmekaniker, galen kille som heter Love. Nu väljer vi att spela in där på hösten och det är lite nojigt med huruvida vi kommer fungera med ljussättning och liksom hur vi ska få den här bilen att bli levande. Och jag tror att vi kommer behöva någon som Love som man kan tänka lite utanför liksom boxen. Och som har bra kunskap om foto. Och han kommer även få, troligtvis då, den här uppgiften som bakom fotograf. Jag pratade om att det vore kul att dokumentera det vi gör på ett seriöst sätt. Och det är tack vare han som vi kan göra den här serien överhuvudtaget. Manuset var aldrig riktigt klart för att vi kände så här: nu är det klart, nu är det perfekt, nu är det 100%. Till slut så var det så att det var tiden som fick avgöra när det var klart eller inte. Och jag tror att det blir bra ändå, hoppas jag. Det känns bra. Nu är vi här. Vi har 2 statister på plats. Vädret är så bra som det kan bli. Det är mördarbilen dag 1. Redan dag 1 är det så viktigt, tycker jag. Det är så himla viktigt. Det är så skört där när man börjar. Att man måste fokusera på att ha kul på något sätt. Och det är svårt när man inte känner folk så bra. För mig var det att jag gör någonting helt nytt. Att jag hoppar in i någonting, något främmande. Så jag var mest spänd och förväntansfull för hur det skulle se ut, hur vi skulle få det här att funka. Han kommer ut från jobbet efter att ha haft en jättedålig dag. Jättedålig dag. Han har lyckats med allting, han har lyckats förelämpa nästan alla sina kollegor. Hela dagen går ut på att Anders ska komma ut från kontoret som är liksom uppe i byggnaden. Och han ska komma ner för den här spiraltrappan. Han ska bli förbannad på några fotbollsspelare som står där. Sen ska han gå till sin bil och sen ska det liksom fortlöpa och han ska få aggressioner på det som har hänt tidigare i filmen. Vi ska få dit massor med statister som ska vara de här fotbollsspelarna. Vi hade lagt ut en annons om att det skulle komma 20-25 personer. Och redan där så uppstod det ett problem att nästan inga statister dök upp. För nu var det på riktigt. Och nu blev det direkt press och det kom från sekunderna att man gick dit. Då blir man orolig för att är det så att de här statisterna skiter bara i att komma eller att de inte hittar, så då börjar man springa runt och oroa sig lite för det också. Och redan första dagen så tror jag att vi blev försenade direkt, att vi stod och kollade på klockan och fan, vi skulle börja filma för en kvart sedan och nu är folk inte ens här. Och då går ju jag liksom som på något sätt någon slags bildproducent till Joel som är regi för hela projektet och vi börjar redan diskutera om okej. Vi i nödfall, tänk om ingen kommer dit. Ingen statist. Hur löser vi det då? Men det tog lite stund. Sen kom faktiskt, det dök upp några statister till slut. Som kanske räddade hela dagen. Vi spelar in på ett industriområde utanför Stockholm. Som är lite halvkrångligt att ta sig till. Det är risigt väder, det är kallt.
jag hade fått för mig att jag skulle, att jag ville vara snygg för det skulle vara lite så bra. Och det är en jävligt dålig idé att vilja se snygg ut när man ska spela in en film i många timmar. Det är bättre att funktion får gå före. Det hade jag inte tänkt på. Det är fortfarande ganska stel stämning. Men det lättas ju upp av Felix och Joels smågnabb. Intrycket av Joel när han börjar arbeta är ju alltid så här att vi kommer sätta igång någon gång i eftermiddag. Och innan dess så ska vi ha hunnit bada och basta och filosofera. För att i Joel så är tid obegränsad. Då får vi typ ta med oss en engångsgrill alltså, tror jag. Och grilla lite liksom. Bara kör lite barbecue, lite pogo sticks, lite så här. Det är ju bra för att det gör att han tänker på alla små grejer liksom. Han tänker på alla detaljer och har tid att filosofera. Felix däremot är realistisk men också superorolig över att vi inte ska hinna saker och kan inte tänka sig att klippa bort en enda scen. En enda minut, en enda sekund. Utan allting ska sitta och allting ska sitta perfekt. För att Felix är perfektionist. Det blir en rätt bra kombo av en människa som bromsar ner Felix. Så att, för att hade Joel inte varit där. Då hade vi varit klara alla dagar på under 2 timmar. Och så hade vi missat alla de här roliga grejerna som Joel kanske bidrar med. På andra sidan, hade inte Felix funnits där och dragit på lite. Då hade jag hunnit bli gammal innan den här filmen var i närheten av klar. De två, jag är nog rätt glad att Louise var med där, för att om inte hon hade funnits med så hade ju de här två börjat bråka som syskon utan sin mamma liksom. Det är nog en väldigt bra kombination av de tre faktiskt. Någonting som man som kameraoperatör alltid får kämpa med som är svårt är ljus och sol. Och den här dagen vi hade väldigt problem med ljuset för att det skiftade nästan mellan regn och sol hela tiden. Och det är faktiskt någonting man, om man är noggrann, så kan man se det i filmen. Att ena tagningen så är det väldigt mycket sol, andra tagningen så är det nästan regn. Så det där är ju någonting man får rädda upp sen i redigeringen och se till så att det ser väldigt jämnt ut i ljus och så. Och också vi hittade någon trappa där som man skulle gå ner för det såg roligare ut. Men den var inte så jävla stabil. Och jag tror att Anders blev lite nervös när han var på den där skakiga trappan där uppe. Men det fick han ta, för det var roligare att gå ner för den där. Känslan att sitta i bilen på vägen hem efter första inspelningsdagen var väldigt så här lättad. Man bara, ja, nu har jag träffat de här galna männen som man ska jobba med framöver i. Då var det sagt 2 månader. Så att den dagen är väl rätt blurrig, och den är nog rätt blurrig för alla var smånervösa och statister dök inte upp och vi var ute i ingenstans och spelade in en scen som väl är inte så svår i efterhand. Man hade liksom börjat få en helt annan gruppdynamik och det var väldigt så här skönt för att man kunde känna sig ganska trygg i det. Jag var ensam tjej de första veckorna, så just den första dagen var ju så här, ja, hur ska jag överleva det här? Men innan alla vet hur huvudrollen är och innan alla vet vad som ska hända och med tanke på att det bara är 3 av alla som är där som kanske överhuvudtaget har läst manuset, så är jag ändå förvånad över att det varit så bra som det faktiskt varit. Men i och med att det var så mycket att göra hela tiden och det var roligt så spelade det faktiskt ingen roll att man var ensam tjej.